Man undrar nästan vad de kungliga har för tumme med. Med han där uppe som alltid får så fint väder. Vad har du för teori? Ja, men det är väl underbart. Det är väl bra. Det är fantastiskt. Det här är ju folkfester. Det har vi upplevt några stycken nu under några år med kungliga bröllop och dop. Och ja. Det kanske blir fler dop. Så att det lär det ju bli här. Så att det är fantastiskt. Mm. Hur ser du fram emot den här dagen? Ja, det är ju högtidligt såklart. Sverige får en ny tronföljare. Och det är en liten folkfest här ute vid Drottningholm idag. Mm. Har du träffat honom? Inte den nya prinsen har jag inte träffat, men jag har träffat modern. Du, det har varit en turbulent politisk vecka. Hur känns det att få sticka emellan med kungligt dop? Ja, det är avkoppling kan man säga. Vi ska ju dessutom mötas i en stor partiledardebatt i tv ikväll. Så att det är ett härligt avbrott i de förberedelserna det här. Ha så kul där, Jan Björklund. Tack så mycket. Tack.